Charmingsnummer och välkomna till ett nytt 90-avsnitt. Det finns ett item i världen som ganska många hatar. Eller inte riktigt hatar, de är bara, det laggar med en sån där grej, liksom. Och det blocket, eller det itemet rättare sagt, är en hopper minecart. Så många av er vet säkert hur en hopper minecart fungerar. Och den fungerar praktiskt taget så att den plockar upp items ovanför sig. Och det går jävligt snabbt. Och vi har haft många olika varianter av maskiner, typ så här kylketummar och sånt, som har använt sådana för att tumma en låda på några sekunder liksom. Men av någon anledning så sitter vi fortfarande här och förlitar oss på den gamla vanliga hoppern att tumma lådor, vilket tar 11 minuter ifall lådan är helt full. Så det är ganska segt. Men varför gör vi det egentligen? När det finns hopper minecart som gör jobbet bokstavligen 8 gånger snabbare. Det är på grund av lag specifikt. Och det var på grund av det som folk sa innan, att det laggar så mycket, för fan, det kan vi inte ha liksom. Men jag kollade faktiskt på Ilmangos video om typ sorteringsmaskiner eller vad det nu var. Och såg att han använde hopper minecart, så tänkte så här, men det kan vi inte använda på 90 EQ. Och sen hände en grej. Och innan vi går in på vad som faktiskt hände, så ska jag ta och visa ett praktexempel här. Så vi har en hopper minecart. Om vi lägger den under den här kistan, här har vi mängder av items i den här kistan. Om jag lägger den där så kommer den plocka ut det här 20 items per sekund. Det är jävligt snabbt. Och inte nog med det, tar vi och lägger fler hopper minecarts på samma track, så kommer det dubbla den här tiden. Och sen kommer det, eller halvera tiden det tar för det att plockas ut. Och liksom så vidare och så vidare. Men inventoriet är ju bara 5 i den här, så den kan inte plocka mer än 5 stacks så snabbt. Men den kan plocka det jävligt snabbt, och det finns sätt att få ut ur den här ganska snabbt också. Men förr i tiden, på alla kylketummar, så gjorde vi på det här sättet. Vi hade en hopper minecart här som kunde plocka ut sakerna ur den här kistan jävligt snabbt. Men för att kunna stänga av den här hopper minecarten, så la vi den åt sidan istället. Så man startar igång den med den, då plockar den ut, och så stänger man av det med den så att den slutar plocka ut. Problemet med detta är ju att om du kastar någonting i den, även om den ligger i sitt pausat läge, så kommer den ändå plocka upp saker. För att den är fortfarande aktiv, den aktivt letar efter item i världen 20 gånger per sekund. Vilket är det som laggar i de flesta fall. Men det som många inte vet, och som jag inte visste om, eller tydligen enligt Max så visste jag om det tidigare, men tydligen har jag glömt av det. Och sen kom på det nu igen och glömt av att jag har vetat om det. Och som Ilmango visade, i alla fall, det går att stänga av dem. Så här har vi en hopper minecart som ligger under massa såna här grejer. Och den plockar inte upp någonting. Hur? Jo, för att den är powered just nu. Och då kanske ni tänker, men vadå? Hur kan den bara powera sådär? Det är inte spaken som går direkt till minecarten, utan under den här minecarten är det en activator rail. Så det har funnits hela tiden en jävla rail som kan stänga av en hopper minecart. Och jag har tydligen vetat om det tidigare, men jag har helt glömt av det. Och det är inte bara detta, jag forskar lite in i det, och det visar att det fungerar inte riktigt så jag tänkte från början heller. För att om vi hade bara fortsatt att ha det så här, till exempel här är hur vi hade kunnat göra en station för en sån här hopper minecart då i en maskin till exempel. Att vi har en liten knapp här som aktiverar att den ska åka iväg. Och då kommer den alltid ligga avstängd på den här activator railen. Men vad händer med den här kistan som har items i sig? Den plockar inte upp någonting. Så vad är det som händer här? Det finns inga activator rails här någonstans, så den är ju inte avstängd. Fast jo, det är den tydligen. För att den här activator railen, den stänger av den permanent tills den blir påsatt igen, helt enkelt. Så om jag nu stänger av den här activator railen, det är lite krångligt, för att när activator railen är igång, då är hoppern av. Så de är skiftade från varandra, precis som en vanlig hopper. Om du sätter igång en hopper, ja, då är ju den av, om man säger så. Men nu kan den faktiskt plocka upp någonting ur den här kistan, för att den där är igång. Så det betyder att
Den är lagfri på längre sträckor också. Så om vi har en till exempel grej som ser ut på det här sättet. Här har vi en som stänger av, vilket markeras i rött bara för att göra det lättare för er. Att Minecraft-hoppern stängs av där. Och den sätts igång här borta. Och här har vi en låda med massa items i. Och vi kan ta bort alla itemsen här. Skickar vi ut den här nu och den stängs av, då kommer den inte plocka någon ur kistan. Men den kommer plocka åt andra hållet. Men inte första hållet, bara andra hållet. Så det här är en one-way street just nu. Det är ganska coolt användningsområde till att ha det, att det bara plockar åt ett håll. Men vi kan göra bättre än så där. Vi kan också ta och göra på det här sättet. Vilket är, här är en liten contraption som jag har byggt som har att den stänger av hoppen här och att den startar igång den här. Så åt ena hållet så kommer den inte plocka upp någonting. Och åt andra hållet så är den, blir den precis avstängd under tiden den nuddar den här kistan. Så den kommer plocka ett item. Så den här är hur snabb som helst, den plockar items hur fort som helst, 20 gånger per, ja 20 items per sekund. Men just i den här situationen så kommer den bara plocka ett. Precis som en vanlig hopper hade gjort. Vilket, jag vet inte om det är nödvändigt i de flesta fall. Men det känns bra att veta att ett sånt här sätt finns. För ibland vill du bara plocka ett. Som till exempel i brevsystemet på ditt EQ. Då kanske vi bara vill plocka endast frimärket någon gång. Jag vet inte. Och då kan det vara bra att plocka just ett. Så att den möjligheten finns är också jävligt bra. Men här är hur förmodligen de flesta fall av maskiner och sånt kommer fungera. Vi har en avstängning precis nära stationen. Och vi har en påsättning som är efter, direkt efter. Vi kan inte ha det direkt efter för att då går de här ihop. Som ni ser. Det är precis som med switches och sådana saker också. Men vi kan ha dem på det här sättet. Och då kommer den här vara avstängd under tiden sitter här. Den har mängder av items här men den kommer inte plocka det. Så att nu är den praktiskt taget lagfri. Och sen när vi skickar iväg den så kommer den startas igång med den där. Och plockar den här kistan. Och sen när den åker tillbaka igen så kommer den stängas av igen. Och vid det här laget hade vi kunnat ha en hopper under så plockar ut allting. För en hopper kan fortfarande suga ut saker även ifall vagnen är avstängd. Så helt enkelt. Ja, det här är liksom en ganska lagfri situation av detta. Den kanske behöver göra någonting annat. Jag hörde från Max att den här fortfarande behöver checka att den är avstängd. Så det är nog lite segare än en minecart chest. Men det är fortfarande en väldigt, väldigt liten lagdel av det. Jämfört med att ladda upp världen, kolla i världen ifall det finns items och sen plocka ner dem. Plus att plocka saker ur inventoriet och sånt 20 gånger per sekund. Jag vet inte varför den är så jävla snabb. Jag gissar på att det är för att om typ det ligger en stack på marken. Typ om jag lägger liksom en stack på marken här så kommer ju den plocka upp det. Jag vet inte om det är bara för att den ska kunna plocka upp det instant eller någonting. Och det gör den ju ändå så jag har ingen aning faktiskt. Jag antar att du kan göra den förmodligen ännu snabbare om du bara typ kastar ut alla items i stacks. Och sen låter den här åka förbi. För den plockar ju upp den stacken på en sekund. Det var inte, eller på ett tick bara. Det var inte, där satt den ju inte och körde 20 items per sekund. Så det är jävligt coolt. En användning för det är till exempel min fina smältermaskin här. Jag sa ju förut att den är jävligt långsam. Och den är jävligt långsam. Den behöver transfera alla items från var den ska grilla. Hela den här kistan, det tar 11 minuter. Ner i den här minecarten här nere. Och den åker inte förrän den är full. Så det tar 11 minuter rakt av. Sen åker den och lämnar till alla ugnar. Vilket det betyder att då måste den lämna av allting. Vilket inte tar riktigt 11 minuter. Men den åker förbi alla de här. Lämnar av allting. Det börjar grillas och så vidare. Sen måste det grillas. Det tar ganska lång tid. Sen när det har grillats. Då fyller den här kistan. Det tar 11 minuter. Och sen efter det så åker den upp hit upp. Och tummer av allting till kistan under 11 minuter. Så åtminstone en hel kista på den här maskinen för att grilla tar typ så här 40 minuter säkert. Men vi kan göra snabbare än så. Och även med vanliga hoppers så kan vi göra detta snabbare. Den här maskinen är ganska långsam i sin natur. För att vi behöver egentligen inte skicka över allting till den här kistan. Den här kistan kan åka direkt. Vi hade egentligen kunnat ha hoppers direkt från den här rakt in i ugnarna. Och du vet, man hade kunnat göra det här mycket bättre på olika sätt. Men
Anledningen till varför jag gjort det på det här sättet var för att mestadels för att jag brydde mig inte så mycket om speed, men också för att allting ska hamna i samma kista i slutet. Så den sista här, transferen från den här till den, är egentligen helt onödig. Vi hade kunnat plocka direkt ur den här kistan och så hade det varit lugnt. Då hade vi inte börjat skicka över det. Men jag vill att när du lägger i, eller har du en stack i den här, du klickar på knappen, då ska den börja grillas, den stacken. Och sen ska den vara grillad i samma låda, så att du bara kan ploppa ut kyrkelådan och så är den klar. Och det är exakt så det fungerar just nu. Men vi kan göra det ett steg bättre med Hopper Minecarts. Så den här varianten, jag har bara klonat den. Och jag har faktiskt gjort den här ganska dåligt också, för att det här var innan jag kom på att de här faktiskt var permanenta ändringar, de här stöden här, eller de activator raisen. Så den här går ju mycket, mycket bättre. Och det går ju mycket, mycket smidigare till och med. För här trodde jag att jag var tvungen att göra med den här teknologin, bara för att jag var tvungen att stå på rälsen hela tiden. Det behöver den ju inte. Den kan ju bara åka förbi en räls innan den lägger sig i sin parkering. Men den här varianten fungerar fortfarande. Och om vi tar och ploppar ut den här lådan. Eller vi kan lägga i den lådan faktiskt. Och sen grilla ett sten härifrån kanske. Så om jag tar och grillar en stack här just nu, så kommer vi se att när jag klickar på den här knappen, nu åker den en liten onödig lång väg dit bort och sen tillbaka, men det går också att fixa. Men så fort den kommer hit, så kommer den sen plocka det här jävligt snabbt. Och den kommer inte lägga det i en vine under, och den kommer inte vänta tills den vinen är klar. Den kommer plocka detta, ganska mycket av det, ja hela tydligen, typ en och en halv stack eller någonting. Sen åker den direkt och lämnar det här borta. Så även om det fanns mer än här, även om vi lägger i en stack till den här, så har den börjat grilla medans den åker och hämtar hela tiden. Så nu åker den här vagnen här uppe hela tiden, tummar av sig hela sitt inventory. Och det finns en liten mackapär här som gör att den åker hela tiden tills den har tömt av. Och sen åker den och hämtar igen här borta. Där hämtar den igen. Och den här hinner inte grilla slut. Så det är typ precis att den inte hinner, för den hinner komma ner till ett item. Okej, han precis inte kommer ner till ett item innan den fyllde på igen. Och sen kommer den fylla på igen, och för den har fortfarande inventory i sitt space liksom. Där kommer den igång igen. Så det här var det som var nackdelen av den förra grillen. För att förut så var den tvungen att fylla upp den här vagnen här. Och vi kan inte åka den här vägen med typ två stacks två stacks av grillningsbart material, och sen komma tillbaka igen och sen fylla på med två stacks. För att det tar för lång tid, då hinner de här ugnarna grilla ut. Och då hade det varit tomt här i majoritet av tiden. Men nu kan den grilla samtidigt som den egentligen hade fyllt kistan här under. Så nu har vi tagit bort en kista, det vill säga då sparar vi 11 minuter redan där. Och ni kanske undrar varför det är en så jäkla komplicerad koppling här nere. Det var mestadels bara för att om du plockar bort den här. Vi kan ta bort den bara temporärt. Så ser vi att det är en den liksom puts upp till till lådan här borta. Och anledningen varför jag ville att den skulle göra det var bara för att om du har att den åker upp hela vägen, vilket du kan göra, då hade det inte kunnat vara en iron trapdoor här, vilket hade gjort att du kanske ibland hade råkat tappa kylkelådan ner i hålet som är där då. Och det ville jag inte att det skulle kunna hända. Så att jag gjorde en lite komplicerad koppling istället och putta upp vagnen och sen kastar ut det här spåret när den ska åka iväg igen. Det är inte så jävla avancerat, men det är ju mer avancerat än att bara åka upp och sen åka iväg. Sen åka upp dit, blir puttad upp en liten stund tills den här timern går ut, och sen går den ner, knuffar in den där, åker iväg och så vidare. Och sen när den väl är klar, den här grejen, vilket den kommer vara när den här vagnen fylls upp som inte finns. Så den, låt oss simulera att den fortfarande är där. Typ så, någonting. Så kommer den här timern här åka ut, och då kommer den åka upp hit och stänga av maskinen. Och jag vet inte riktigt hur lång den där timern är. Vi kan knuffa den lite. Det behöver inte vara någonting igen. Så den kommer där, och då stänger den av maskinen, och då kommer den här vagnen här åka in i sitt resting place här och bli avstängd, för att den där är avstängd. Det här tror jag kommer vara coolt. En annan sak jag tänkt på. Här inne så har vi ett brevsystem.
För er som inte är vana med detta brevsystemet, på 90EQ-servern så har vi ett brevsystem, en router och så vidare som kan sortera alla brev. Och allt det sker i tunnlar under marken och jag tycker det är ascoolt. Men i alla fall, det är helt enkelt, det här är en brevlåda som står här. Och den använder såna här vagnar, vilket är gruvvagnar med kistor. Anledningen varför jag använder dem är för att de är mest lagfria på att använda helt enkelt. Men om vi kan stänga av Hopper Minecarts så kanske de är viable att använda i brevsystemen. Och ifall de är det, då kommer vi kunna skicka mer än 4 items ganska snabbt. Så i den här kistan så kan man skicka 4 items specifikt. Och då åker den hela vägen ner under marken, ner i tunnlarna och hela vägen till routern, kolla brev frimärket och skicka till rätt person. Men om vi kunde byta ut det till Hopper Minecarts så hade vi kanske kunnat skicka stacks av grejer åt gången sätt. Enda problemet som jag kan se just nu med det, om vi springer bort till kopplingen. Så här inne har vi vägen till brevroutern som ligger i mitten av staden. Och den ser ut på det här sättet. Här har vi själva vagnarna som skickar åt andra hållet. Så det här är skickarna och den som är precis så där borta, det är den som skickar från det hållet. Så det är skickare från olika håll. Så vi har att den vagnen, om någon skickar från Akali här, om Akali skickar ett brev, då kommer det en vagn här. Och om den vore en Hopper Minecart så kan den fortfarande inte tummas snabbt. Så när den väl kommer upp hit så måste den tumma de två stacksen, om vi säger att det är det, som den har fyllts med. Så den kan fylla upp det jättesnabbt, den kan skicka brevet fort, men det kommer fortfarande vara exakt lika långsam när den väl kommer fram. Och det är det som är det största problemet. Och det finns olika sätt att lösa det på också. Jag hade en kylketummare förut som kunde köra i en gigablock, som vi brukar kalla det när det är en Hopper Minecart som tummer i hastighet. Och det, du kan praktiskt taget stapla flera Hopper Minecarts på varandra så att de går i en pyramid på det sättet. Och sen längst ner kan ha mängder av hoppers som delar upp alla items. Okej, så här har vi en maskin som jag har byggt som är en massförstörare. Det är en gigablockförstörare. Och ja, gigablock var ju bara att det är en Hopper Minecarts hastighet. Så man slänger ner någonting här, eller man slänger ner kistor hela kylkeboxen. De tar och kastas ut precis där inne någonstans. Gissa på att det är... Okej, det är ett block där just nu. Ja, så den har inte putt under. Men den kastas ut där i alla fall. Och sen är det en Hopper Minecart som plockar upp det. Och här ser ni det här gamla sättet som jag gjorde förut. Att jag putte undan vagnen istället. Det var därför den här inte någonsin byggdes på servern. Bara för att den laggar en del när den står idle. Och sen efter det så finns det här nere. För när den puttas åt sidan, då puttas den åt det här hållet. Och då finns det en Hopper Minecart här som plockar upp alla items skitsnabbt från den Hopper Minecarten som först plockar upp det skitsnabbt. Och sen fördelas det perfectly de här två Hopper Minecartsna. Så om jag lägger i någonting här så bara går det dubbelt så snabbt som en Hopper Minecart. Och så tummar den det skitsnabbt. Och det betyder att varje av de här hoppersna här nere, eftersom en Hopper Minecart är 8 gånger så snabb som en vanlig hopper, så behöver vi 8 stycken hoppers här nere som fördelas perfectly av de här Hopper Minecartsen här nere. Och sen åker de ner till 8 stycken dispensers som sen dispensar det ut ur, eller droppers är det nog, som droppar det ut ur lavan här. Så att ingenstans här går det långsammare för itemserna att försvinna helt enkelt. Och det är det som är liksom fördelen med det här systemet. Men som sagt, på den tiden så visste jag inte att man kunde stänga av hoppersna. Så det här är egentligen en viable metod nu för att bygga någonting sånt här i ett storage system eller vad som helst egentligen. Just den här varianten som jag hittade var den första jag hittade som hade just den här pyramidteknologin här som jag snackade om. Men det finns såna här som jag har byggt också för sorteringssystem och sånt också. Där det är en jättestor buffer som är skitsnabb. Och sen efter det går det långsamt in i ett sorteringssystem. Det finns ett sorteringssystem jag har byggt också som är dubbelt så snabbt. Men det är inte i närhet av gigablockhastighet. Så ja. Men det är jävligt kul att ha
återhittat den här fusionen, I guess. Jag vet inte, för mig känns det som att det är en ny fusion, men den har funnits sen Hopper Minecarten kom in och det var hur länge som helst. Men jag tänkte att det förmodligen är folk där ute som inte vet om detta, och jag visste inte om det tills nu i alla fall. Och jag kommer försöka ta och bygga lite saker med detta, för att jag tycker det är jävligt coolt att kunna använda de här igen. För att de är jävligt overpower just med hur snabba de är och sådana grejer. Så om man kan stänga av dem och göra dem också laggfria, det är ju bara perfekt. Då är det grön el plus rakt, ja, det är rakt av igenom liksom. Men det var egentligen det jag ville ta och snacka om i den här videon. Så tack så mycket för att ni kollat, och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!